Okej, då var vi i Växjö och det är dags för läkarbesök. Och ja, den här läkaren ska då ta beslut om jag är berättigad till kejsarsnitt eller inte. Detta är min tredje förlossning. Den första bröt jag svanskotan i 36 timmar. Jag fick ingen ryggbedövning för att jag har problem med diskbråck i nacken och ryggen. Så de vågade inte sätta någon ryggbedövning. Så därför gjorde jag ett kejsarsnitt med min andra, alltså Ayana. Vilket de tyckte att jag var berättigad till. Men då räckte det att jag pratade med en läkare på barnmorskan i Älmhult. Men tydligen så är det nya regler nu. Vilket innebär att jag var tvungen att åka till Växjö lasarett för att prata med en läkare här som ska göra en bedömning om jag har rätt till kejsarsnitt. Så det känns sådär. För detta har ändå varit ett beslut som har varit väldigt svårt för mig att ta. Och jag har försökt fundera fram och tillbaka på kvällar. Och jag har legat sömlös på kvällar och nätter med tanken, ska jag försöka klara mig igenom att bryta svanskotan en gång till? För att den går ju tillbaka. Och då får man uppleva allting en gång till. Men vi får se vad de säger. Jag håller tummarna för att det är en human läkare och att det är en kvinnlig läkare. Och nej, det är inte alls dömande att säga så. Eller? Hur ska män kunna relatera till det här? Jag bara undrar. Jag må hon leva, jag må hon leva, jag må hon leva ut i hundrade år. Jag viskar hon leva, jag viskar hon leva, jag viskar hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfalligt lever Fajana, hon lever hip hip. Hurra, hurra, hurra. Åh, jätte, men du får den. Titta. Vad fan det är? Grattis på ettårsdagen! Det är din första födelsedag. Ja, det är det. Ja, den är med. Du får den också. Det går så bra så. Det går bra. Denna kan vi ha här, vänta. Om vi tittar lite. Jag tar på den från mitt jobb. Nej, nu är det gärna. Jag provar sen. Ja. Ikea då. Måste ni skicka med för varje land? Kan man inte ladda ner dem här digitalt istället och spara på naturens resurser? Dessutom kommer de i plastpåsar. Bä. En för mikron och en för ugnen. Nej, det gjorde vi inte. Kan du säga mamma? Nej. Mamma? Nej. Mamma? Kan du säga gurka?
Wow. Kan du säga gucka? Kan du säga pappa? Är det en dotter? Va? Hej hej, god morgon. Vad är det för dag idag? Nej, idag är det lördag. Idag är det lördag och vi åker till mormorfars lilla stuga. I Halmstad på Östra stranden. Mm. Och vad ska vi göra där? Gräva. Nej, nu hör jag inte vad du säger. En gång till. I båda. Gräva. Jättemycket. Sådana saker. Är Anna vakna? Ja. Ja. Anna, du tar med en liten båda. Liten dosa. En spade har jag tagit med dig gärna. Jag tror att den var gul. Jag måste ha en gul spade. Vad har du för färg på din spade då? Jag glömde min spade. Nej, pappa har tagit med din spade. Jag måste ha en gul. Asså. Jag har en gul tröja. Ja, du har katten Gustav. Han är lite orange. Måste ha en sandspade. Alltså, men det har vi nog ingen. Jag måste ha. Ja, vi får se om vi hittar någon då. Åh, kul att cykla här borta sen. Oj, vad det hoppar. Det är värre än turbulent i planet.